Hej och välkommen till kanalen. Hittills har jag inte gjort någon video som handlar om hålen och var de är placerade någonstans på fartyget. Jag tycker att det har varit lite svårt att visualisera, placera de här på skrovet. Men i min video som jag gjorde för några dagar sedan som handlar om vittnesmålen från däck 1 så hade jag med en bild som visade en pil på var det första hålet sannolikt var placerat. Jag fick lite feedback på den videon och sannolikt stämmer inte den placeringen som jag visade på bilden. Har du inte sett den här videon så kan du kolla här uppe. Men jag tänkte att jag ska göra en video nu som handlar om hålen och var de sannolikt är placerade. Under de officiella dykningarna i somras så mätte man på skrovet hur långt det var från styrbords stabilisatorfena fram till det första hålet. Det är alltså det hålet som presenterades i Estonia-fyndet som ändrar allt. Och man började mäta på kanten av styrbords stabilisatorfena. Och så åkte man med drönaren, med undervattensroboten framåt tills man träffade på det första hålet då. Och det avståndet är 4,6 meter. Det står i den här sammanfattningen av dykningen också i den här dykrapporten. Där står det hur man gick tillväga. Och vill du kolla på videon själv så är det film nummer 6. Tittar man sen på ritningarna på fartyget då kan man se var rummet för stabilisatorfenan är beläget någonstans. Om man utgår därifrån och så tänker sig ungefär 4,6 meter därifrån så hamnar man någonstans i avdelning 5. Jag vet inte exakt var avdelning 5 är någonstans, eventuellt i en hytt eller eventuellt i korridoren. Och från den avdelningen så vet vi att det överlevde 5 personer. Jasmina Weidingen var en av de personerna som överlevde från avdelning 5. Och alla de som överlevde från avdelning 5 bodde ju alla på styrbordssidan. Därför på babordssidan låg det toaletter och duschar och sånt. Det var en av de här personerna som dessutom bodde i den här hytten som ligger närmast skrovet. Och vi vet ju också som jag sa i förra videon då att ingen av de här har ju rapporterat några väldigt stora mängder vatten utan de ser vatten som rinner längs med golvet i korridoren och någon av dem rapporterar även att han ser vatten vid dörren till bildäck när han flyr uppåt. Är hålet placerat vid avdelning 5 så låter det väldigt osannolikt att det här hålet skulle ha uppkommit innan förlisningen och släppt in väldigt stora mängder vatten. Men som jag har sagt så är det ju svårt att få någon exakt position på det här hålet. Vi vet ju ungefär var det ligger, var det sannolikt ligger. Och det verkar väl då som att det placeringen som visas i Estonia-fyndet som ändrar allt inte stämmer. Men det är inte 100% klarlagt här än. Utan jag hoppas ju som sagt att vi kommer få se en 3D-modell av fartyget där man kan visa exakt var de här skadorna ligger. Man vill ju gärna ha fartyget så här. Och kunna se då precis var någonstans är skadan. Mellan skada 1 och skada 2 så är det ju en 22 meter lång intryckning. När det gäller den andra skadan, den som ligger längre akterut, den ligger ungefär 17 meter från styrbords stabilisatorfena, så ja, någonstans här då. Tittar man på ritningen över fartyget så skada 2 ligger då sannolikt i verkstadsutrymmet som fanns bredvid maskinkontrollrummet. Och i det utrymmet befann sig ju Hannes Kadak, motormannen då, när slagsidan uppstod. När den uppstod så går ju han tillbaka in till maskinkontrollrummet och frågar vad som står på. Jag pratade om det i videon som handlade om just vad de såg i monitorn. Den kan du kolla på här om du vill. Men sannolikt så ligger hål nummer 2 i verkstaden där. Och tittar man på bilderna där så ser man att det ligger ganska mycket bråte precis innanför det här hålet. Och det kanske är någonting som hör till verkstaden. Det är möjligt. Kort efter att slagsidan hade uppstått så fanns det i maskinkontrollrummet 3 personer. Och ingen av de här personerna nämner någonting om stora mängder vatten i maskinrummet eller i verkstaden eller någonting. Så jag tycker också det tyder på att det är osannolikt att hål nummer 2 skulle ha uppstått av någon form av explosion eller någonting annat. Plåten här ser ju ut att vara vikt utåt också. Vilket då en del menar skulle tyda på en explosion. Men eftersom det fanns 3 personer där innan slagsidan. Det fanns i alla fall en person i det där utrymmet kan man väl säga då innan slagsidan. Och han nämner ju ingenting om någon explosion eller inforsande vatten eller någonting sånt. Så att det, enligt mig så är det ju inte sannolikt att det här hålet har uppkommit innan förlisningen. Men jag tycker som sagt att det är bra att man gör de här undersökningarna nu. Och jag hoppas verkligen att vi kan få tydligare svar då. Kanske framåt nästa sommar eller hur lång tid det nu tar att analysera det här. Men jag hoppas som sagt att vi får svar på vad som har orsakat de här skadorna på skrovet. Jag personligen tror ju att det handlar om bottenskador. Eller skador som har uppkommit när fartyget har vridit sig under åren eller något liknande.
Men det återstår att se. Vad har du för tankar kring skadornas placering? Lämna en kommentar här nere så hörs vi i nästa video igen. Ha det så bra. Hej då!